Var ska vi? Vem jobbar där? Ja, vem vill ha, inte ha en pappa som jobbar på godisaffär? Vänta, häng med! Hej, grymt godis. Vad ska jag med det? Här. Mamma sa du. Ska du visa mig godis då? Ja. Här är den första. Nej, du får inte. Jag kommer. Mysigt ställe. Väldigt mycket godis. Maja, vad vill du ha då? Du är bara typ det är så gott ut. Nu rymde hon, Maja. Mamma, jag har bara tagit tycker om den. Ja, fissi tycker du om. Ja. Något mer du ser? Mamma, vi behöver ingen godis bara för vi kommer få godis i påskäggen. Tror du? Ja. Mm-hmm. Jag vill jag tar en sån till mig. Mm. Det här är när man var liten. Och så fick man en hel chokladkaka. Kossan! Ska vi lägga? Kan du inte ta ett hjärta till mamma? Vad snäll. Fick jag två? Jag får också ta. Okej. Okay. Jag ska ta en. Jag får ta en sån här. Anna. Jag får ta en sån. Så, jag älskar dem. Vad var det där du tog? Väldigt slash. Slash. Det är min mamma. Var inte så liten du. Nej. Ner med den du. Jag vill ha en. Ja. Och så lägger man. En av dig. Nu får du hälla i. Du får hälla i. Ja, ner med den då. Det här är det. Och herregud vad mycket godis. Det här var väl liten affär du. Vi svarar den där. Nej. Nej. Jag är klar. Är du redan klar? Får jag se. Mm. Jag är inte klar. Jag tror jag smakar ikväll. Jag vill ta en jättelång rad. Nu blir det. Oj, vad mycket klubbor alltså. Dom! Där är du! Jag håller på att tappa bort i all godis. Men lugn, nu får jag lägga några på sig. Då! Hejdå! Är ni nöjda? Ja! Vilken är smak? Ja, vad säger jag? Kommentera ner för om ni tycker om min smak. Vad tycker ni om den här godisaffären? Bra. Är den bättre? 1200. Så att alla kan blocka här. Yes. Kom till... Ja, om ni ser på kameran, typ att den är röd, den är rosa. Grymt godis i Erikslund. Det bästa godis som finns. Ha det bra! Hej då! Var kör vi nu? Var ska vi? Va? Ja, vi tar en tur och väntar på pappa innan han har slutat. Vad ska ni leta efter då? Presenter till pappa kanske. För vem, när fyller han? Imorgon. Tala inte om det för någon va? Eller hur? Okej, okay, då fortsätter vi att leta. Hur många får ni välja? Tre. Tre smink. Fast inte, pappa vill ju inte ha det här, men ni får välja tre saker själv. En ljus eller mörk? Den tycker jag. En. Välj olika så kan ni ju bytlånas. Här har du ett puder, Madicken. Det är ju bra. Jag behöver det.
Ja. Jag behöver en. Men jag måste ha smink på sig. Jag behöver en foundation. Ja, då behöver du rött läppstift. Mamma, jag behöver till foundation. Ja, då titta på andra sidan. Jag måste kolla på. Här är rött läppstift. Mamma, är det här foundation? Mamma. Yes. Är det här foundation? Ja, det är foundation. Kolla här. Och så en svart kajalpenna. En svart kajalpenna. Mamma, vilken? Vilken av dem? En sån behöver inte fräknar. Men mamma. Yes. Sen måste jag ha röda kinder. Ja. Sen förresten, jag måste ha rött hår. Nej, du är för liten för att färga håret. Tyvärr, gumman. Är något mer? En sak till då, Maja. Jag är du nöjd? Väldigt, jag har två. Aha, du är en till. Det här är till din påkänning. Yes, kanske vi kan hitta en sjal till er då. Yes. Men jag... Var det där då? Nej, han har inte blivit flicka. Är vi klara till pappa, tycker du? Får han se korgen nu? Får han se korgen? Nope. Ska vi säga hej då? Så syns vi en annan dag. Hej då!